Men jag vill att vi går igenom det. Så att ni har koll på det. Okej. 1933. Hitler hade egentligen inte riktigt befäst ideologin i det tyska samhället ännu. Politiskt kommer 1933 bli ett viktigt år för nazisterna och utvecklingen mot det som kommer skall senare, Kristallnatten. Den 22 mars bildas avdelningen för rashygien inom det tyska ministeriet. Detta kommer senare utveckla sig till rashygien och rasbiologiskt institut, som senare grundas i Uppsala i Sverige. Och fortgår ända fram till 60-talet har vi en institution på universitetet som undersöker vilken skillnad det finns mellan raser i relation ofta till intelligens och utseende. Speciellt när man mäter pannans höjd, näsans storlek, huvudets omkrets och så vidare. Vilket man idag vet är helt bara blasé om man mäter hjärnan. För hjärnans själva storlek på det sättet inne i ett huvud spelar ingen roll. Utan det handlar snarare om hur många veck man har i hjärnan som kan relateras till intelligens. Vilket inte är någonting man kan mäta genom att mäta hur stort ett huvud har. Och givetvis varierar mer inom folkgrupper än vad det gör mellan folkgrupper. Det är ungefär som när man har diskussioner mellan kvinnor och män. Så säger man, ja, det finns skillnader mellan kvinnor och män. Okej, det finns små differenser mellan kvinnor och män. Men skillnaden mellan kvinnor och kvinnor är mycket större än skillnaden mellan kvinnor och män. Samma mellan män och män. Förstår ni vad jag menar? Generaliserar man grupperna så är det inte speciellt stor skillnad mellan dem. Men tittar man inom grupperna så är det mycket större skillnad. Precis samma sak när man tittar på olika raser. Skillnaden mellan olika raser är ytterst liten. Medan skillnaderna inom de här grupperna är oftast mycket större. Det finns ju både dumma och smarta vita, dumma och smarta svarta, dumma och smarta gula. Gula är det kanske det. Asiatiska. Hur benämner man en... Asiat. Okej. Då tar jag tillbaka det. Vad man kom fram till här var ju givetvis att den tyska eller germanska rasen var ju klart överlägsen alla andra raser. Det var det man kom fram till för avdelningen för rashygien. Och den här kommer ju bli ett politiskt instrument i grundandet av ideologin. Den 23 mars 1933 brinner riksdagshuset ner. Man driver igenom något som kallas för fullmäktslagen i riksdagen. Där man i princip ger all makt till det dominerande partiet i riksdagen. Vilket då var nazisterna. Socialisterna och kommunisterna fick ju skulden för detta. Och många blev mördade. Många var för rädda för att ens komma dit och rösta. En del gjorde det. Jag tror det var 90 socialister som kom dit och röstade mot nazisterna. Men de förlorade i en majoritetsomröstning. Erik? Fast inget liberalparti. Jo, men de var väldigt små. Ja. Det största partiet var socialisterna och nazisterna. Kom jag? Jag som kommer från Asien. Mm. Jag kan se som en asiat. Jag skulle snarare säga att din folkgrupp definierar sig som perser snarare än asiater. Så det handlar ju lite om vad definierar man sig som. Att definiera sig som asiat tror jag är väldigt ovanligt. Okej, vi fortsätter. Den 1 april börjar man aktivt och motarbeta judarna 1933. Man har en endagsbojkott av alla judiska näringsidkare. Alltså en näringsidkare är ju läkare, advokater, köpmän och så vidare. En faktiskt ganska icke-våldsam aktion den här gången. Men ett tydligt ställningstagande från nazisternas sida att bojkotta alla judiska
näringsidkare. Det var det jag sa. Såna, alltså judiska folk som arbetar med olika saker, till exempel läkare, handlare och så vidare. Man fick inte besöka dem helt enkelt den här dagen. Ja. Den 7 april antas den första ariska paragrafen i grundlagen. Detta innebar att alla judar och de som sympatiserade med den tidigare Weimarrepubliken, alltså det demokratiska systemet man hade tidigare, de avskedades från sina poster inom som statstjänstemän. Alltså de som jobbade i statens tjänst, de blev avskedade nu. Alla som inte var nazister, som jobbade inom staten, fick avsked. Så man kunde bli nazister också? Man kunde säkert byta sida om man valde det, ja. Men det kunde också vara så om du tidigare visat ett starkt stöd för till exempel socialisterna eller för Weimarrepubliken, så kunde nazisterna anse att du inte skulle jobba i deras administration. Varför heter det Weimar? Vad är Weimar? Weimar. Bra fråga, Erik. Jag vet faktiskt inte. Alltså, jag ska få återkomma om det. Var det alla som inte var i riks? Alla som inte var... Alltså alla som jobbade inom, säg, kommunen och liknande. Mm. De som var tjänstemän, som jobbade inom kommunen. Om ni går till Kävlinge kommun så sitter det jättemånga tjänstemän där. Och gör olika saker. Utreder på socialtjänsten och funderar över vilka skatter som ska betalas in och så vidare. Alla som var judar eller motståndare till nazismen avskedades när den ariska paragrafen antogs i grundlagen. Än så länge är det ganska mycket, ska man säga, våldet är inte så uttalat ännu hos nazisterna, utan först försöker man genom demokratisk väg, eller hur man ska säga, försöker att fastställa den nazistiska ideologin i grundlagar och liknande, vilket ni kommer se senare, innan kristallnatten sker. Den 25 april förbjuds judar att delta i högre utbildning i Tyskland. Judar får inte gå på gymnasiet och judar får inte antas till universitet eller högskolor. Man stängs ute från all högre utbildning. Den ska enkom vara för ariska tyska medborgare. De judiska lärarna, judarna var ett välutbildat folk. De judiska lärarna och professorerna som fanns kvar tvångspensionerades med ett års pension 25 april och framåt, för att man ansåg att judarna ska heller inte smutsa ner det tyska rena sinnet. Ja, är det? De som var redan på högre utbildning, jag fick att de ut av skolorna. Ja. De som redan gick i utbildning fick givetvis sluta. Den 10 maj går det ut ett meddelande till alla högre utbildningar att man ska samla ihop alla judiska verk av judiska författare, och alla dessa ska brännas offentligt. Lärare och studenter går igenom alla bibliotek i alla skolor, de flesta, många av dem, i Tyskland, och samlar ihop alla judiska verk och bränner dem ute på gatan. Detta var första gången man gjorde detta, 10 maj. Detta är någonting som kommer fortgå senare. Ja. Om man inte vill ha kvar så böcker lite författare, stoppar man produktionen av böckerna också då? Absolut. Allting som hade med judiska personer att göra blev ju till slut förbjudna i Tyskland. Va? Om man inte skrev någonting dåligt om dem, såklart. Ja. Men sån blues och annat förbjöds ju också. Mm. Det var för att det var svarta som hade... Kommer vidare dit. Den 14 juli
kan man säga att den demokratin är totalt slut i Tyskland. Och Tyskland övergår till att bli en fascistisk diktatur med nazism som enda tillåtna ideologi. Välja. Alltså börjar inte judarna förstå alltså tidigt? Absolut. Alltså så de kan fly om man säger så. Ja, men det var inte så lätt att fly om man var jude. Var skulle man fly någonstans? Det fanns väldigt många som hade väldigt mycket emot judarna. I Frankrike var inte judarna speciellt välkomna. De var inte speciellt välkomna i Polen. De var inte speciellt välkomna i Sverige. Det var många i Sverige som stod på nazisternas sida. Vi kan ju ta exemplet Ingvar Kamprad till exempel. I tidig ålder var med nazisterna. England däremot stöttade ju inte nazisterna. Men om man säger så här, det handlar inte bara om nazisternas ideologi, judeförföljelserna. Detta är någonting som har legat djupt rotat inom det europeiska samhället långt, långt, långt tidigare. Redan under romarriket förföljdes judarna. Och när kristendomen blev statsreligion i romarriket förföljdes judarna ännu mer. Cornelia, eller Victoria? Ja, alltså då var det så också om typ en någon jude hade någon allvarlig sjukdom eller låg inne på sjukhuset. Jag ska bara ut då. De fick vård. Kan det mycket väl varit så att de inte fick fortsatt vård, nej. Ida? Ja, det sa Sverige också var nazirande judar. Det fanns många sympatisörer med nazisterna i Sverige, ja. Ja, det var inte Sverige också som sa att de ville ha sin gil eller någonting på deras fascism. Det var Sverige. Mm. Ja. Jag tror det finns en länk om det på Levande historia. Ja, ja. Det fanns det, men jag kommer inte ihåg om det var Sverige. I Tyskland så valde man ju att judarna skulle bära Davidsstjärnan, som ni säkert har sett. För att visa att de är judar. Ja. Här började man också med tvångssterilisering. I och med att nazistpartiet blev enda så antog man också en lag om tvångssterilisering av alla som hade någon form av utvecklingsstörning. Alla som var schizofrena, som hade epilepsi, döva och blinda blev tvångssteriliserade. Tyskar alltså. Tvångssterilisering innebär ju att man kan inte få barn, man kan inte föröka sig. Man blir kastrerad. Nej, kastrerad är inte samma sak. Jag tänkte säga homosexuell, att jag tänkte, nej, det behövs ju inte. Lina? Men även de som blir döva och blinda och olika. Ja. Man ansåg att det var en svaghet hos människor att vara döva, blinda, utvecklingsstörda, schizofrena. Och man visste ju inte hur det fungerade med gener som ni läser idag. Vissa saker är ärftliga, vissa saker är inte alls ärftliga. Det kan ju bara uppstå. De flesta som är döva idag blir det på grund av att mamman får ett virus när barnet ligger i magen. Det är det vanligaste anledningen att man får en hörselskada när man blir döv. Va? Vad sa du? Vad gör det heta? MSV heter det något här. De kommer ifrån vävande. Ja, alltså det är typ ett förkylningsvirus man får. Nu ska man lägga det på pinton. Man ska spöda på pinton. Du är gravid i 9 månader så det är... Jag vet, det är svårt att säga min idé. I Sverige. I Sverige. Ett ytterligare ett sätt för nazisterna att cementera sin ideologi i samhället var att man införde rasbiologi som ett obligatoriskt ämne i skolorna. I och med detta började man även rensa kulturlivet från det man ansåg vara icke-tyska influenser och framförallt kletzmermusik, judisk musik, men även som du sa Kamja. Man rensade även ut sån musik som man ansågs komma från lägre stående raser, bland annat bluesen och jazzen. Klassisk musik var det som var gällande. Vi har många gamla klassiska tyska kompositörer som var nazistsympatisörer. Wagner till exempel, har säkert hört. Måste vara inte nazist, men han var tysk. Wagner levde ju under slutet av 1800-talet och början av 1900-talet. Och under nazismen. Han var en stark nazistsympatisör, bland annat. Ni har säkert hört Flight of the Valkyries. Ja. Innan.
Vi kan prata mer om det sen när vi kommer in och pratar om propaganda. För i Tyskland så kan man säga att det föddes en konstform som skapades av kvinnan Leni Riefenstahl. Men vi pratar lite mer om det när vi pratar propaganda. Vecka 7. Vi fortsätter här. Ja, du glömde jag att ta bort den. 1935. Tillbaka. Nu har man alltså, som ni ser, större delen av samhället genomsyras av den nazistiska ideologin. Skolorna, nazistpartiet är det enda godkända partiet. Kulturlivet rensas från alla influenser som skulle komma utifrån i princip. Det var det tyska, ariska, germanska som var det viktiga i Tyskland. Allt annat var bara svaghet. Alltså, var Hitler måste ha varit en fantastisk retoriker. Absolut. Det var han. Han hade väldigt många duktiga människor runt omkring sig. Ja. Och att betänka är ju att Tyskland, som jag berättade innan, var i ett fullständigt kaos efter första världskriget. Massarbetslöshet, hyperinflation och fullständigt kaos i samhället. Folk behöver något att tro på. Om vi tittar på ditt hemland, Kamja, så använder man ganska liknande retorik där man återanvänder många saker som nazisterna använder mot judarna bland annat. Ja, Kamja. Det som är skillnaden är att folket, majoriteten av folket, inte tror på det. Nej. Det som Iran gör är ju ofta så att Iran är ju ett land med väldigt mycket högutbildade människor som är väldigt kritiska. Men en väldigt hård regim som styr med våld i Iran fortfarande. Man har ju till exempel sedlighetspolis som kollar, mäter kvinnors kjolar och så vidare. Det Iran gör är att de samlar länder i världen runt omkring och skapar ett motstånd. Hittar på nidbilder, specifikt om judarna, där man återanvänder många av de här sakerna som Hitler använde sig av. Ja. Kasper. Ja, vi fortsätter. 1935 i Nürnberg hade nazisterna partikongress. Och eftersom det inte fanns några andra partier som längre var godkända, så allting som bestämdes på nazisternas partikongress blev i princip lag. Där beslutade man om två nya lagar. Den här länken har jag inte lagt upp, men jag kan lägga upp så ni får läsa lagarna i helhet om ni vill. Det är egentligen fyra lagar, eller två lagar med två tillägg. Den första lagen var medborgarrättslagen. Att vara medborgare i ett land innebär ju att man åtnjuter vissa rättigheter och skydd av staten. Ni är ju medborgare i Sverige, ni har rätt till skola, ni har rätt till sjukvård. Ni har rätt till en advokat om ni till exempel skulle begå ett brott, eller att någon skulle begå ett brott mot er. Så har ni rätt till rättsskydd och så vidare och så vidare och så vidare. Detta är på grund av att ni är medborgare i Sverige. Vad man gjorde i Tyskland var att man fråntog judarna sitt medborgarskap. Den första lagen, eller paragraf 2, avdelning 1. Riksmedborgare är endast den medborgare av tyst eller artbesläktat blod som genom sitt förhållningssätt bevisar att han är villig och lämplig att troget tjäna det tyska folket och riket. Vi får den här powerpointen av mig, givetvis. Endast riksmedborgare är innehavare av de fullständiga politiska rättigheter som fastställs i lagarna. De politiska rättigheterna. Det här är ju egentligen ganska humoristiskt att man skriver på det här sättet. För vad är de politiska rättigheterna? Du har inga partier att rösta på. Det finns bara ett parti att rösta på. Men å andra sidan så tappar du ditt skydd av staten när, och det kommer vi se senare i de händelserna, att staten väljer att se judarna som icke-medborgare i Tyskland, utan snarare som någon som försöker en parasit på den tyska staten. Så vad var den där lagen? Om man ska typ medborgarrättslagen. Sammanfattningen står här nere.
Paragraf 4. En jude kan inte vara riksmedborgare. Han har inte rösträtt i politiska angelägenheter och han kan heller inte inneha ett offentligt ämbete. De här sakerna som hände innan, när man plockade ut judarna från olika poster i staten och administrationen, skrivs här ner i grundlagen. Den här grundlagen kallas för medborgarrättslagen. För att summera det så innebär det att judar och andra grupper förlorar sitt medborgarskap och rättigheter i Tyskland. Man har alltså inte rätt som vi har, eller som tyskarna hade som medborgare. Den andra lagen som stiftas är lag för skydd av det tyska blodet och den tyska äran. Första paragrafen säger: äktenskap mellan judar och medborgare av tyskt eller artbesläktat blod är förbjudna. Äktenskap som ingåtts trots detta är ogiltiga, även om det ingåtts i utlandet för att kringgå denna lag. Kan du typ avsnittala? Gör det strax. Utomäktenskapligt umgänge, alltså om man inte är gift, mellan judar och medborgare av tyskt eller artbesläktat blod är förbjudet. Kom jag? Om man är den gift med jud och är en tysk fullblodig arie med blod. Det är förbjudet. Ja. Så man måste skilja sig. Ja. Men också är det väl det? Ja. Så ja. Om de var gifta redan innan så måste de skilja sig. Ja. Fast man skulle inte ha det gifta sig med jud. Nej. Frida. Alltså om man är gift med en jude får man inte heller ses tillsammans längre, utan alltså man bor tillsammans och gift. Nej, du begår ett brott om du är gift. Slänger man ut juden då? Du begår ett brott om du är gift med juden, då riskerar du själv att bli straffad. Okay. Har man sex med en jude, då riskerar man själv att bli straffad. Frida? Så enkelt är det tyvärr inte. Judendomen är ju inte bara en... Judendomen är inte bara en religion. Judendomen är även en etnicitet. Alltså judendomen är någonting man ärver. Man kan inte bara bli jude hur enkelt som helst. Det är otroligt svårt att bli upptagen i det judiska samfundet. Och det är sällan någon blir accepterad jude om de konverterar från en annan religion. Simon? Ja, alltså, men de kan inte alltså så veta om man har sex med någon. Nej, men de gångerna det kom fram. För det som skapas i Tyskland, precis det som var under Saddam Husseins regim i Irak, är vad man brukar kalla ett angivarsamhälle. Alla är väldigt rädda för att bli straffade. Och man blir belönad när man anger andra. I Irak så var det så, hade det gått så långt, den irakiska säkerhetspolisen avrättade otroligt många människor under Saddam Hussein. Och det var det till och med, det gick så långt att släktingar angav varandra att de var regimmotståndare. Och ja, detta skedde också i Tyskland många gånger, att man angav släktingar och vänner för att de var sympatisörer med judarna. Så stort var hatet mot judarna. Så mycket hade nazisterna lyckats bygga upp den här nidbilden av judarna som de som hade skapat det här. Ni kommer ihåg dolkstödslegenden. Att judarna hela tiden planerat detta och ska göra ett maktövertagande. Emil? Även om det bara var någon person som hade lite anlag, en åttondel som Hitler. Ja. Fick de ändå samma behandling som personen som var fullt judar? Vi ska titta på det. Det kommer. Det är förbjudet för judar att hissa riks- och nationalflaggan och att visa rikets färger. Alltså Tysklands färger. Ja. Får man inte ha typ... alltså, röda byxor. De bara, nej. Sammanfattningsvis. Nazisterna förbjöd alltså äktenskap och sexuellt umgänge mellan judar och icke-judar. Judarna skulle hålla sig inom sin grupp. De ariska medborgarna skulle hålla sig inom sin grupp. Judarna fick heller inte använda den tyska flaggan eller de tyska färgerna. Brott mot lagen bestraffades med fängelse eller tukthus. Tukthus är ju en form av kroppsbestraffning där man ska tränas om genom fysiskt våld oftast. Alltså kroppsstraff i princip. Så
för att få medborgare att tänka om. Alltså de fick väl bära färna på sig, de fick bära spann. Det fick de nog göra, ja. Men de fick inte gå med de tyska färgerna. Nej. Tillsammans. Här kan vi se, om vi jämför med Sverige, så kan vi ändå se att det finns många normer som lever kvar i vårt samhälle som var likadana i Tyskland. Skillnaden mellan Tyskland under 30-talet och Sverige idag är att vi lagstiftar mot normerna, medan tyska nazisterna lagstiftade för att förstärka normerna. Vi försöker bryta normer idag, till exempel att invandrare ska få sämre chans på arbetsmarknaden genom diverse lagar, diskrimineringslagar. Medan tyskarna förstärkte normerna och diskriminerade mer och mer och mer genom till exempel de här två lagarna. Förstår du skillnaden? Man var ju otroligt systematisk i Tyskland. Det var ingenting i nazismen som bara hände. Allting var välplanerat, välregisserat och genomtänkt. Här kan vi se hur man definierar judar. Det här är olika släktkartor man kan se. Jag vet inte vad allting betyder här. Men det fanns olika grader av att vara jude. Här är ju i princip heljudar. Har man judiska morföräldrar och halvt judiska farföräldrar, då blir man 3/4 jude. Förstår ni? Men man kategoriseras som heljude. Och här, anledningen att jag vill visa er detta, det är att det var inte så att man bara pekade ut vem som helst som jude, utan tyskarna hade verkligen tänkt efter, gått igenom, kategoriserat, systematiserat på ett fruktansvärt hemskt sätt vem det var och hur man definierade människor. Det var inte så att man pekade ut någon, utan man hade gjort grundliga undersökningar om detta. Marcus? Det är de som är röda korset, de som typ rena tyska och heliga. Eller? Om jag hade kunnat läsa här så hade jag förstått vad det betyder. Men alltså man kan ju säga att de som är helvita måste ju vara helt... Liksom. Antagligen arier, ja. Victoria? Men alltså egentligen vad tjänade Hitler på att bli av med judarna? Alltså att de inte skulle ta över... Nej. Vad tjänade... Varför valde Hitler att peka ut en grupp som judarna, Erik? Alltså de behövde någon att peka ut, de behövde vara kristna, de behövde någon att peka ut, någon att ha på, det var judarna en bra grupp och... Varför behövde man en grupp att peka ut? Vad var det man var ute efter, kameran? Alltså judarna var en grupp som gick väldigt bra för eftersom att de var väldigt högutbildade och var väldigt bra på ekonomi. Och Tyskland var ju en kris och därför var det väldigt bra för Hitler, alltså det var en, liksom ett bra sätt att peka ut dem. Men vad är hot mot Tyskland? Men vad är det som händer när man hittar en yttre fiende för gruppen, Marcus? Jag tänkte säga att man kan ju ha en yttre fiende för att ena folket då. Precis, man stärker folket, Frida. Alltså alla tyskar och arier, de börjar arbeta. Tänk så här, det här är en grupp som sitter här. Ni har säkert många konflikter emellan, stora eller små. Ja. Titt som tätt, jag har alla grupper och alla människor. Men, skulle det vara så att ni hittar någon som har förstört något för er och ni alla skulle börja prata, den jäveln, det är han som har gjort att vi har hamnat i den här jäkla situationen. Då hittar ni en gemensam punkt. Gemensam fiende. En gemensam punkt eller gemensam fiende som kommer stärka er grupp väldigt mycket. Men vi alla vet att det är Niklas fel att vi har sånt skitschema, så varför går vi inte på? Till exempel, om man skulle resonera så. Det är ett jättevanligt sätt att ena grupper, att hitta den yttre fienden. I Iran använder man det jätteofta. Om vi ska relatera till nazismen. Vi kan titta på till exempel, vi kan ta ett parti som Sverigedemokraterna. Nu är inte de speciellt extrema. Men om vi ska gå till den extrema avarten så har vi till exempel Gyllene gryning i Grekland. De har hittat en yttre fiende. De skyller krisen i Grekland på att det kommer så mycket till exempel turkiska och syriska invandrare till Grekland. Att det är deras fel att det är så dåligt i Grekland. Det vet vi ju alla är otroligt långt från sanningen.
Men man har hittat en yttre fiende som är tacksam. Det är ett enkelt svar på en svår fråga. Precis som nazisterna. De hade enkla, raka svar på väldigt svåra frågor. Ida? Precis. Judarna var så tacksamma att använda sig av, för de var inte omtyckta tidigare heller. Det var en utsatt grupp långt, långt innan nazisterna kom. Det nazisterna gjorde var att man började strukturera upp och systematisera en utrotning av dem. 20 sekunder. Nej, vi har lite kvar, vi får sitta över. Sista sliden. Nej. Jo. Men vi äter direkt. Ja, ni ska få. Det går snabbt. Vem var jude? Man stiftade även lagar för att definiera vem som var jude. Jude är den som härstammar från minst tre i rasligt hänseende heljudiska far- och morföräldrar. Som ni såg här. Som jude gäller även medborgare av judisk blandras som härstammar från två heljudiska far- och morföräldrar, första biten. Som vid utförandet av lagen tillhör den judiska religionsgemenskapen eller därefter upptas i denna. Judendomen är inte bara en religion, det är också en etnicitet. Man ärver judendomen av sin mamma i judendomen. Har man en judisk mamma blir man per automatik jude. Om man är judisk, man är pappa. Judisk pappa ärver man inte på samma sätt, nej. Eller bara för mamma och fadern. Precis. Som vid utförandet av lagen var gift med en jude eller därefter gifte sig med en sådan var också jude, enligt nazisterna. Som härstammar ur ett äktenskap med en jude enligt avsnitt 1 som ingås efter att lagen för skydd av det tyska blodet och den tyska äran av den 15 september 1935 trätt i kraft. Sist. Som härstammar från utomäktenskapligt umgänge med en jude enligt avsnitt 1 och föds utom äktenskapet efter den 31 juli 1931.